Nu har årets första och efterlängtade nummer av serietidningen Galago kommit. Det bästa i det här numret tycker jag var Jeffrey Browns En konstpaus i livet, som handlar om hur Jeffrey och hans flickvän får barn. Men det finns en massa annat att läsa, till exempel Sofia Olsson och annat. Och om man vill läsa mer av Jeffrey Brown så finns den här serieromanen Fumlig, som handlar om ett ettårigt distansförhållande.